Oj, hej på er, jag var den igen. Förlåt att jag bara sitter och kollar mobilen så här. Nej, nog med det. Jo, jag tänkte bara säga till er en sak. I lördags så skypade jag många av mina sötnosar på Skype. Alltså det var så. Jag tror den där, alltså uppskattning att jag har delat med er min officiellt. Alltså personlighet, att jag delar med mig, alltså att ni får följa med mig på min privat på Instagram, min Snapchat, min Skype, alltså mina sociala medier. Alltså jag uppskattar att jag gör det faktiskt. Jag vill komma, jag vill svara på kommentarer som ni skickar och alla ni som heter följer mig på och de som har gjort mina två sidor på Instagram, alltså Manga Linnea fans, alltså jag vill bara tacka er så väldigt mycket. Men gå tillbaka på lördagen. Jag skypade väldigt många, eller många, men ganska många, men jag kan ta upp vissa som jag har skypat under helgen. Den som jag ska ett ögonblick bara. Ja, det var min kompis. Ja, nog med det. Jag skypade med en som heter. Vad var det nu? Vad heter? Nej, jag. Jo, jag pratade med en som heter Elektra. Men det som jag fick veta av henne att jag. Som jag fick veta att hon blir kallad för Ella. Så jag pratade med Ella och hennes kompis Annie. Om jag säger rätt nu. Ja, Annie och Ella, fast hon heter Elektra. Men de skypar jag. Sen pratade jag med fyra killar. Det var, ska se här, Bruno, Totte, Leo och Otto. De skypar ungefär samtidigt och alltså det var typ fyra killar. Jag hann med och lyssna vad de alla säger och ja, det var fyra killar. Sen pratade jag med innan, alltså jag pratade först av alla, pratade jag med en som heter Alba och Klara. De pratade jag med först. Och sen pratade jag med grabbarna, Bruno, Totte, Otto och Leo. Sen var det att jag pratade med Ella och Annie, som hon heter Elektra. Men jag kallar henne för Ella för hon tycker att jag ska kalla henne för det. Så. Sen pratade jag inte så många mer för jag skulle egentligen ta en paus men sen råkade jag göra så här. Jag var helt slut. Men jag tänkte faktiskt göra. Någon gång mer kom jag faktiskt heter Skype med igen med några andra som jag inte hann med. Jag ska försöka hinna prata med en som heter Julia, ska jag försöka prata med nästa gång. En som heter Ida ska jag försöka prata med nästa gång. Och alla som heter inte har hunnit att prata med mig heter vi jag ska upp nästa gång. Och då är det nästa gång i din tur som får prata med mig då. Och jag är väldigt glad att ni följer mig. Alltså jag kommer få mer prenumeranter. Jag ser varje dag att jag får mer prenumeranter. Jag hoppas att jag får 300. Gillar den här då, hoppas jag. Och jag ska hälsa. Det är en som på Snapchat har berättat mig att det är en kille och en tjej som har till Snapchat som inte följer mig. Men hon har nämnt mig och de gillar min YouTube-kanal. Så jag ska hälsa från Pontus N och Otilia. Otilia tror jag. Så jag kan säga så här: hej Pontus, hej Otilia. Hoppas ni mår bra. De har jag hälsat. Och jag skulle hälsa till alla. Jag kan ju säga så här: från mig till er. Jag älskar er. Ni är världens bästa som följer mig och allting sånt. Jag är glad att ni finns i mitt hjärta. Ja. Men heter det. Nu tänkte jag faktiskt. Nu är den lite sent. Lite efter 10 där. För jag skulle egentligen ladda upp den här klockan 10. Men
Det blev någonting annat som dök upp. För ja, nu är jag ganska trött. Jag ska försöka steka lite pyttipanna för inför imorgon. Jag vet att jag kan köpa mat där som jag är på ICA Maxi, men jag tycker det är lite svårt och sådär. Men jag hoppas att ni mår bra allihopa, så ses vi snart igen. Gilla den här videon och prenumerera. Men jag kommer informera er igen när jag ska skypa med någon igen snart. Så håll utkik på min Instagram om jag laddar upp någon bild på att nu får ni skypa med mig, så får ni ladda in, ja, adda mig, så skypa med dig och så. Så ta hand om er. Hej!